Hej på er och välkomna till en packvideo. Jag ska ju åka utomlands med Carl nu. Vi ska till Palma, Mallorca. Och jag frågade er på Snap. Och knäcka lite här. Jag frågade er på Snap om ni ville ha en packvideo. Och det ville ni. Så jag tänkte att vi ska packa. Det är torsdag idag. Vi åker lördag. Så jag tycker vi tar sätt igång. Jag har redan tagit fram en necessär. För jag tänker vi ska börja med att packa ner lite smink. Ja, nu måste jag liksom tänka här och gå igenom alla mina steg jag gör så att det blir korrekt. Jag tänker ju, jag vill inte ha någon så tung foundation, men jag tänker typ att jag ska ta med Kaja Dewy Drops i alla fall, för de är lite lättare, fast det är ändå ganska mycket täckning i dem. Och sen typ ska concealer, ska se här, gud, nu måste jag också tänka beauty blender, alltså jag hatar sån packning. Alltså visst, det kan vara lite trevligt, men alltså det är lite jobbigt också att tänka vad man ska ha med sig och alltihop. Men alltså jag ser så mycket fram emot att åka iväg nu. Få lite sol innan det blir vinter. Nej, det behöver jag, känner jag. Can you meet me halfway? Alltså den där låten i mitt huvud. Can you meet me halfway? Och så är han där britten på TikTok. Jag får upp honom hela tiden, för han gör massa olika sådana TikToks när han dansar till den låten. Jag får upp den hela tiden. Gud, jag tänker om jag tar med en palett kanske. För här har jag ju bronzer och rouge. Dock, alltså min highlight i den här är ju tjuff alltså. Så jag får ta med en till highlight. Eller vänta, det är ju lite här. Jag ska se om det är en bra färg. Det, alltså det är verkligen så här pyttelite här i. Det kör vi på. Här ska vi inte packa saker i onödan, vet ni. Nej. Jag tror typ jag har fått med mig det mesta här nu. Men kanske bara typ en brun penna om jag vill göra en eyeliner. De här är faktiskt ganska trevliga från Kaja. Jag fick dem i en kalender. Så det här är liksom en brun. Så kan jag lägga den, eller typ bara ta med en borste. Och sen göra en liten eyeliner. That's a good idea. Så, okej. Okay. Makeup, done. Jo, jag ska ta mina läppprodukter också. De har jag i min väska, så de ska jag hämta. Där har vi dem. Så first done. Sminkväska. Sen tänker jag att vi kan gå över till necessär med hudvård och hårvård. Tänker jag ska hämta den. Då har vi den här vi kör på. Jag är ju som, jag hatar ju att stressa typ så här samma dag. Alltså det är inte på tal. Alltså jag vill ha några dagar och tänka överpackningen liksom. Så jag tänker vi kör den här. Jag kommer bara låta den stå här på bänken för att jag kommer använda produkterna. Men jag vill ändå lägga i dem så att jag har dem redo. Så vi har deo, så jag tänker att jag ska ha ett essence, min kräm jag använder nu, jag provade den nu, från Cosrx, den här krämen. Så den har vi gått testa ut, det ska vi ha. Vi ska ha SPF, very important. Jag ska ta med två stycken, den här är mina favorit just nu, det är Garnier's, en som är invisible och sen en som är glow. Superfin att ha. Bara som den är, för den ger lite glow så här. Men också jättefin under smink. Så de ska jag ha. Jag ska också, jag har ju ett läppbalsam med SPF. Det ska jag springa och hämta. Det köpte jag nu när vi var utomlands. Det här bara, 30 SPF. Så det är bra. Är det något mer här? Nej, jag tror typ inte det. Jag kör väldigt enkelt. Ja. Tandborste behöver jag inte packa ner nu. Jag ska typ köra på den här. Den här köpte jag på Stradivarius när jag och Felia var i Cypern. Och den luktar jättefräscht. För typ min favorit just nu det är ju egentligen Libre. Men den är ju lite tung, alltså tyngre. Jag vill ha någon så här fräsch. Ja, vi köper den här. Bra. Sen har jag ju köpt en, undrar vart jag har lagt den. Jag har köpt en solkräm. Här var den. Den köpte jag på Normal. Det är skönt att ha med sig så att man inte behöver direkt springa till en butik och köpa liksom. Sen ska jag även ha med mig fast tanning butter. Jag vill bli brun. Vad mer ska vi ha då? Vi behöver lite hårprodukter. Jag ska ju ha torrshampoo. Det ska jag med mig. Med typ mitt värmeskydd och lite såna grejer. Men det... Jag ska ändå duscha så nu. Jag packar med det. Gud, jag vill nästan ha en annan... Nej, vänta hörni. Vänta till necessär. Nu blir det jobbigt.
Det här blir för krångligt. Vi kör en necessär med bara hud. Hudvård. Ordet så. För att nu blir det jätterörigt här, kände jag. Och fullt. Så vi kör en så. Med hudvård. Här. Och sen i den här större så kör vi kropp, hår, you name it. Shampoo, hårborstar. Ni vet, hela rullan. Sen ska jag ha med mig locktång. Jag ska ha med mig hårfön. Lite sånt där ska jag ha med mig. Nu behöver jag gå in lite i kläder och sånt. Sen ska jag ta fram min carry-on-väska. Kepsen. Den ska med, skydda håret som 17. Alltså, det ska jag göra, ska jag säga er. Nu ska vi se. Carl, du behöver också packa. Mm. Ska vi börja med lite beachwear kanske? Ja. Jag har tagit fram lite olika bikinis. Så de ska jag lägga i en... Jag har lite olika såna här packväskor typ. Och sen så har jag... Jag ska ta fram lite olika såna här cover-ups. Här jag har ett par brallor. Jag har ett nytt sånt set som jag har köpt. Som är såna här... lång stickad kjol med en tröja till som man kan slänga över. De här köpte jag på Bershka när vi var nu på Kreta. Och så fick Ofelia hjälpa mig att sy upp dem. Och det är de här, ni ser alltså mönstret. De är jätte nice, så de ska ha. Och alltså varje gång jag är utomlands, jag tar med mig för lite chillkläder. Alltså typ när man är på bara rummet, när man snabbt bara ska gå och handla lite, alltså dricka och alltså så här till rummet, vatten och såna här saker. Jag tar alltid med mig för lite typ linnen, bara så här basic linnen eller bara alltså såna där saker, så det måste jag verkligen tänka på, för det på riktigt varje gång vi varit utomlands har jag haft för lite sånt och så är allting svettigt och äckligt och så där. Mm. It's not a vibe. Och här har jag ju sån här olika packdelar. Jag ska visa er en bikini. För jag köpte från Strawberry Milk Mob. En svart som jag hade förra resan. Den blev förstörd i tvätten. Och på Amazon så hittade jag en sån här dupe. Fast det är blå. Alltså så fin. Så fin. Och här är underdelen då. Liksom jag betalade typ 700 spänn för den här bikini. Den förstördes i tvätten. För att det som var typ krämvita detaljerna, de blev grå. Så det var inte kul. Så att nu är den gråsvart istället för vitsvart. Härligt, härligt. Den här har jag alltid haft i min sån här beach bag. Just det ska jag hämta. Ja, en beach bag. Och då har jag den här med som en necessär. Där jag kan ha mina grejer till liksom poolen och så. Vad tror jag om jag ens vill ha den här väskan? Vi kör en annan den här gången. Okej, vad har vi nu? Nu har vi lite badkläder, vi har lite strandchauffräs, vi har en keps i stranden. Så jag tycker att strand är ganska redo nu. Nu är det ju kläder och det här är ju så jobbigt att planera. Några klänningar här jag redan har lagt fram. 2, 3. Det borde räcka. Jag har en vit kjol och sen ska jag ha en jeanskjol, så det ska jag hämta. Den här är skitsnygg, den köpte jag... på en second hand för typ så här 30 spänn. Den var längre och så klippte jag den kort bara. Jättesnygg. Jag köpte de här på Amazon. De här leopardshortsen. Som har varit lite trendiga. Så de kanske jag kan ha någon dag med någon nice topp. Jag ska ta med mig shorts. De här är från Brandy Melville. Jag har ett par blå också. Men de är asnice. Såna här chill shorts. Och de blir liksom nasty och äckliga hela tiden. Så att då ska jag ta med mig flera par. Jag har ett par vita och jag har som sagt ett par blå randiga. Och de är perfekta då liksom när man ska bara gå och handla någonting och så här något linne till. Så det ska jag ta med mig, mycket sån här chill linnen och så. De här är också från Brandy. Det är så här ett sånt linne. Ett sånt. Det är sån här chill linnen. Det här linnet är så fint. Det köpte jag second hand. På typ vintad. Och det är ursprungligen från Intimissimi. Det är ju så fint. Love it. Älskar blått. Ja men så kanske. Nu har jag lite linnen och grejer. Jag har shorts.
Jag ska kolla om jag har någon klänning. Alltså kolla vad nice. Så här har jag klänningar och lite toppar och allt det där. Perfekt. Snart kan det nästan bli dags att öppna resväskan och börja packa ner. För nu är det fullt här på bordet. Jag ska kolla lite på vad jag ska ha med mig för skor. Jag ska ha med mig de här tofflorna. Det är mina go-tos. De är jättebra. Sen ska jag ha med mig mina ballerina. De här. Jag hoppas inte jag får skoskap. För jag har typ inte hunnit gå in dem så mycket. Och sen sneakers. Jag kommer ju ha mina sambas när jag åker dit. Så att de kommer jag ha med. Just det, jag måste sätta hörlurar och grejer på laddning. Det måste jag göra. Och min Kindle, den ska jag ha med mig. Jag ska ju läsa Tannereiden, Throne of Glass. När jag är iväg. Så den ska jag ladda upp. Vet ni vad, jag tar inte med mig de här. Jag tar bara med mig de svarta faktiskt. För att de här har svarta detaljer. Och det blir så här, nej men då har jag bara ett par svarta. Faktiskt. Och sen ska jag ha mina tofflor, ett par sneakers. Kanske typ ett par då kilklackar, typ ett par vita. Så har jag lite. A combo. Dessa är mina favoritklackar. Det är de jag gjorde för Naked. Jag har dem i svart och vit. Och det är alltid de här jag drar mig till. Antingen de vita eller de svarta. Och de är så skitiga. Men alltså jag använder de här så mycket. Ni ser ju. Så de är så sköna. Sen ska jag ha en liten necessär med typ kameragrejer. Alltså laddare. Jag ska ha min externa hårddisk. För vloggarna. Det blir bra. Just håller jag inte köpt nya Polaroid-bilder, för det var ju när jag var utomlands nu på Kreta, så stod det att jag hade typ 6 bilder kvar, och sen när jag skulle ta en bild då var det bara en kvar, så att det var någon bugg i min Polaroid-kamera. Så det var lite tråkigt faktiskt. Så jag får ju typ åka förbi typ Clas Ohlson och köpa, för det är kul att ha, så man kan sätta upp på min fotovägg. Jo. Så det måste jag faktiskt göra typ imorgon, åka och köpa, för att jag vill gärna ha med min Polaroid. Här har vi den. Så den ska jag med. Så det får vänta här lite. För att jag håller fortfarande på att jobba och grejer och fixa dona. Så det är inte prio att fixa nu. Jag ska kolla lite på väskor och så. Plocka fram några jag ska ha med. För väskvalen så kör vi en svart, en blå och en vit väska. Gud, det börjar typ närma sig nu att jag är klar. Jag ska ha med mig hårklämmor. Den här ska jag med mig. Sen ska jag med mig lite smycken. Typ några sådana här ringar. Ska ha en klocka. Några halsband kanske. Jag måste rengöra mina örhängen. Usch vad äckliga de är. Det kan man göra så här med bikarbonat och kokat vatten. Så det får jag göra. De här är ju roliga. Det är sån här halsband. Det är ju verkligen utomlands känsla på dem. Kanske man ska ta med sig. Det kan ju vara lite kul. De här gjorde jag ju för Naked. Jag har några fler färger, men jag har en sån rosa, så kan det cute. Vi tar med den. Men det är så här, a little pouch med, jag ska ta fram örhängen som jag måste göra rent, för det är nasty, nasty. Men nu har vi en, liten pouch här med lite smycken. Så, solglasögon. Är de här varm? Alltså ändå lite. Sen har jag mina staple, alltså som jag alltid har. De kan jag visa. Från, vad är de från? Coraline Eyewear. Det är de här. Bruna. De är så snygga. Så vi kör dem. Och sen kör vi de här. För de är lite så här, lite mörkare. Eller ja, i och för sig. Det är nästan att de här är mörkare. Men bara två varianter. Let's bring out the resväska. Kan vi se. Den här köpte jag på Rusta. Jättefin. Bärs. Här har jag ju en sån flärp. Så då kan jag ju lägga typ skor och sånt som rätt faller runt. Väskor. Gud, alltså det är massa sand i den, Carl. Alltså jag typ börjar ju bli klar. Det känns faktiskt jätteskönt. Jag ska ha med dator och sådär. Men så mycket grejer, sådana grejer liksom på laddning. Och hårfön och lite sådana där saker. Men jag tror typ att jag har tagit fram det mesta. Men typ i min carry-on så har jag ju
men typ något att sätta upp håret med, ett par solglasögon, jag har passet då, jag har mina hörlurar, min Kindle, jag har ju dator i carry-on. Sen så har jag ju typ, när vi då åker till, vänta nu i och för sig, nu ska vi flyga via, vi ska flyga via Växjö den här gången. Och det är ju jätteskönt för då tar vi bilen dit. Och för det jag tänkte säga var att då när vi åkte via Köpenhamn så hade jag ett par typ linnebyxor ungefär. Och typ en tröja över. För att vi skulle åka från Köpenhamn tillbaka och dit. Hade jag ju med mig shorts i mitt carry-on. Men nu behöver jag nog inte göra det för jag kan lika gärna bara köra shorts och så på en gång när vi flyger. Kanske bara typ en tröja om det är kallt på flygplanet. Bara någon stickad tröja typ. Det kan jag faktiskt ha. Men att jag åker shorts för vi ska ändå bara... Vi åker liksom bilen dit till flygplatsen, genom flygplatsen, sen på ett plan framme och sen åka hem till flygplatsen, åka framme i Växjö, bil hem. Så att det, jag ska inte vistas ute så mycket då i kalla Sverige. Det här är en sån perfekt stickad för att den är från Lager och den är ganska tunn. Men den håller värme så den kör vi på i carry-onen. Och sen shorts och ett linne typ, det blir jättebra. Gud vad skönt, vad smidigt. Alltså det kommer bli jätteskönt. Jag har inte åkt via Växjö tidigare. Vi kollade på antingen Växjö eller Kalmar beroende på. De har ju olika destinationer de åker till. För det tar liksom en och en halv timme till Växjö härifrån. Versus då 3 timmar tåg till Köpenhamn. Så att det är väldigt smidigt. Och jag är supertaggad, det blir ju vloggar från Palma, Mallorca. Det hoppas jag att ni ser fram emot. Nästa vlogg blir då en... Palma-vlogg, vad roligt. Så ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs i Palma-vloggarna. Hejdå!